Vad är en känslomänniska? Vad är en känslomänniska? Ja. En person som styrs ganska mycket av ens, alltså, känslor. Det finns ett begrepp som heter högkänslig personlighet. Och det är personer som genetiskt sagt tar in väldigt mycket och bearbetar information på ett annat sätt än de flesta andra. Okej. Kortfattat. Vad innebär det? Har du något exempel? Ja. Ofta så blir man, inte oftast, men många som är väldigt, blir väldigt berörda av konst och musik och djur och natur, och också känner ett väldigt stort engagemang för rättvisa frågor, sociala frågor. Man känner ganska mycket med andra levande varelser. Man blir också ganska utmattad av för mycket sociala aktiviteter och stimuli. Det betyder inte att man inte vill vara social, men man behöver tid att återhämta sig. Yeah. Man kan också vara väldigt känslig för fysiska sinnesintryck som olika lukter och känsel och så, läppar som skaver i kläder, höga ljud och så vidare. Okej. Känner du in dig i detta? Ja, det gör jag. När jag insåg att det fanns en sådan typ av personlighet, så kändes det som att, jaha, det här är jag på pricken. Nej. När var det? Det var faktiskt förra våren som faktiskt en av mina assistenter tyckte att jag, du, läs på om det där. Jag tror att det stämmer in på dig. Okej. Okay. Är det bra eller är det dåligt? Det är nog väldigt olika från person till person. Jag ser det bara som någonting positivt. Jämför med att se en film på en gammal chock-tv för vanliga personer, eller vad vi nu ska kalla det. Medan jag upplever världen som i 5G-biograf ungefär. Och det skulle bli ganska platt och tråkigt, tror jag, om inte man kände så mycket. Kan det inte vara jobbigt? Det är klart, det kan vara, det är absolut, det kan vara jobbigt. Och, jag kan bli lite irriterad på mig själv, att jag styr så mycket av hur jag känner. Varför då? Det verkar väldigt smidigt så här och enkelt att orka göra tusen saker på en och samma dag, träffa massa folk, inte bry sig om vad alla andra tycker och tänker. Men samtidigt är det tråkigt. Är det ännu jobbigare när man har assistans? Ja, jag tror det. För att jag blir väldigt, väldigt påverkad av personen som är hos mig. Och jag har ju insett det nu och
verkligen känner efter väldigt mycket när jag anställer personer. Klarar jag av att ha den här personen i min närhet? Det var lite därför min assistent som påpekade det här för mig, för att jag hade massa intervjuer förra året och jag sa hela tiden, nej, det känns inte bra. Nej, det känns inte bra. Men vad är det för något som inte känns bra? Det känns inte bra. Och sen kunde jag inte säga så mycket mer om det. Men det låter jobbigt. Ja, lite jobbigt. Så. Jag menar att inte kunna förklara. Ja, den är lite jobbig. Att inte kunna förklara. Men jag har också insett att ganska många av de personer jag funderar väldigt bra med är också personer som är känsliga och högkänsliga. Så vi liksom synkar varandra väldigt bra. Okej. Vad bra. Ja. Då går du ju där och hittar rätt. Ja, det går rätt och rätt och rätt. Nu har jag ju faktiskt inte direkt rekryterat som jag liksom väl gjorde det här förra året. Så att, men jag är mer medveten om kanske vad jag behöver. Men hur går det ihop? Hur går det ihop? Ihop? Med? Att jobba med datorer. Med? Att vara en tjänstemänniska. Och jobba här, eller? Nej, men du sa att det var programmerare. Ja, just det. Det funkade inte riktigt för mig. Jag tyckte det var jättetråkigt. Ja. Faktiskt. Det var inte alls min grej. Ja. Jag trodde, eller, ja. Jag trodde så mycket när man var 20, liksom. Okej. Och så.